Två trafikolyckor inträffade på i stort sett samma plats med bara några minuters mellanrum på infartsleden till Karlskrona. Polisen fick larm om den första olyckan strax före lunch på torsdagen. Nu uppmanas bilisterna i området att ta det lugnt i trafiken. Det rapporteras om blixthalka på platsen. Den första olyckan inträffade på Österleden i höjd med Krutviksvägen i Karlskrona. Under tiden räddningsarbetet pågick på platsen inträffade ytterligare en olycka där en bil halkade av vägen och ner i diket. Ingen person ska ha blivit allvarligt skadad vid olyckorna.